Tjena tjena, välkommen tillbaka till en ny video. Idag är jag här. Idag tänkte jag på min kanal Liam on Youth. Idag tänkte jag att vi skulle köra lite FIFA. Och jag kommer vara landslag Argentina. För de vann ju VM. Sen ska vi möta vad är han? Här, Portugal. Så Messi versus Ronaldo kör vi. Och jag är Argentina och jag ska möta online Portugal. Ronaldo, ser ni där? Messi. Det är jag som är röda. Oj. Och det blir ett mål. Ni kanske inte tror att man kan göra Mbappé med slide. Men när jag gör ett mål här kan jag visa att man kan göra Mbappé. Ett noll till oss, Argentina. Oj. Kolla nu när jag gör här. Nej, va? Går inte nu? Ja, jag ska byta lite här så Messi gör fram. Messi. Och sen tar vi 78 mot 81. Nu kör vi. Två noll till Argentina. Ronaldo. Oj. Oj, oj. Messi dribblar. Nej. Messi blev av med bollen. Åh. Kan jag ta? Oj, frispark. Nej, Messi tappar nu. Han är inte snabb längre. Ronaldo, 3-0 till oss, Argentina. Visste du att man kan göra Ronaldos målgest? Inte bara med Ronaldo, man kan göra med många olika. Oj. Peppe nickar. Fan, jag måste sluta dribbla så där. Oj, han hoppar över Cristiano Ronaldo. Åh, jävlar. Antoine Griezmann. Alltså, jag försöker göra det här som Neymar brukar göra. Nej, så dåligt av mig. Oj.
Aj, vad dåligt. Och det är Maria. Det är Maria. Första halvlek. Argentina leder nu. Messi. Peppe, han tar den. Nu kommer Cristiano Ronaldo här. Bra Martinez. Messi. Oj, oj, oj. Peppe drar i honom. Oj, oj, oj. Nu tror jag man kan göra Mbappé. Nej, va? Man gör. Va kan man inte göra? Ah, ja, skit i. Men man kan göra Mbappé, jag vet inte. Vi backar bak till. Nej, vad dåligt av mig. Ta. Aj. Men se för kort. Peppe, ska han nu där? Oj. Aj, så. Nej. Alltså gult kort. Men här är vänster. Ska jag som Messi? Oh. Jävlar. Nej. Ja, det är fel mål. Fan. Åh, bra Martinez. Kom igen nu med sjappan. Oj, oj, oj. Messerna blir right i det kvar. Åh, Messi igen. Oj, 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 oj. Han var ju VM. Right for Creator. Visste ni att det finns en dans i Fortnite med det här? Nu är matchen när som helst slut, tror jag. Ja, vad gör jag? Det är Maria. Oh, han tog bollen. Aj, vad gör han? Han står i vägen för det är Maria. Nu är det nästan som ett slut. Oj, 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 man fintar av Ronaldo där alltså. Åh, där vann Argentina. Och Lionel Messi har gjort flest mål. Han gjorde 4 mål. Resten vet jag inte. Tack så jättemycket.
Tack så jättemycket för att du har kollat på den här videon. Hoppas vi ses någon annan gång. Ha det gött!